Är det publiken som har ställt sig på plats? Japp. Och nu är det tävling, eller? Ja. Okej. Första hitet är rosa, blåa och värmen. Och rosa börjar. Nu står han i superbilen. Förfart. Det var ett hit, Anna. De kör inte mot varandra. Nej. Det är sen. Så de har uppvärmen igen. Det är bara en vad de får göra. För att det är uppvärmen. Då har de ett hit på sig. Okej. Okay. Det är därför det är ett. De här har ett när man har träning. Okej. Rallycross. Rallycross nu. Svarta. Polisen och silverblå. Okej. Och silverblå börjar. Huvuden och vänta. Sen kommer polisen. Den tar den. Sen kommer svartan. Nu slår han. In. Sen slår han. Och så kommer han hoppa över. Och så slår han in. Och här har ni hitet. Så. Och så. Då ser det hittet ut. Final! Det är final. Jag hoppar med. Han är med och han är med. Och publiken här, ja. Men... Är det final nu då? Ja. Mellan? Han. Stefan. Janne och Joel. Oh, final i rallycross. Ja. Och publiken står och hejar. Allt från tomtar till babblar till smurfar och grejer. Nu börjar låslan. Oj, han vill veta. Kör de, oj då. Publiken där. Kör de en och en? Jep, det måste man. Jaha, kör de på tid då? Ja. Okej. Okay. Det är tre varmarna. Tre varm. Första varvet tar han. Nu tar han ett varv till. Det sista varvet tar han. Vad spännande. Vem ska vinna? Och de ska vinna tar man här. Tar man hit. Nu vill du titta här. Han får sidan om dem. Och han har råvinner. Publiken, hurra! Var det Max Ö till och med? Ja! Mamma. Wow! Ett plats, två plats och tre plats. Wow, ropa publiken! Yeah! Vad får du för pris då som vart etta? Jag ser guldmedaljerna. Guldmedaljer. Guldmedaljer? Wow! Och guldkepa. Wow! Ja, det var fint pris. Mm. Okej. Okay.